minnes vel ta jeg var smadron for sætta knullun til Abba. Abbi segi gau, høyr nu, Abbi er alltid arbeid og en kontor vir stjore. Men øyna fyrir, takk om Abbi høyn vann hudje. Abbi segi, jeg vil sjå nægge hennan hudsen at gjerra krøkti om durastavn og her stua. Men øyn dægin, til lengs ja nu, Abbi er stånd sig ute, det var vetur, det var kallt, han var nastan dægir. Abbi er unga litil og tomte, nu er gau rad ur. Han sa i hudsen som stod durastavn, Abbi tåk han fekk lirka las upp i hudsen. Så jeg skal si at der, hukren og i lujru i meg. Så gau, sørst du en huk som stender, så let hukren standa. Let i hukren standa. Han det är mängt tar och nu on. Abbi finns nu lasa hurna. Kod las, han är inte bruk för lycklen och möjra. Och hellre inte bruk för husen som stod att dora stäna. Men det tar inte för mig själv. Att hej hukren inte vera. Så är Abbi vid dig och kulta. Så är han inte vid till. Så är Abbi helst inte vid till. Så är Jesus lätt inte vid till. Och så är sanker som syns nu. I behöver inte vid till. Så är tångt du bara. Jag ger en störan huk. Till minnes om hugen som oi luivu i okon ötlo. Och så säger bara vi oivun som har sagt att jag hugen ner. Lät hugen standa. Lät hugen standa. Oh.